There are 7 days in the week. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Now 1, 2, 3, 5. Now we put our booty in our tails. Fint, ni sjunger tjejer. No. Kan ni sjunga en annan sång? Ja. Vad kan ni sjunga? Lilla kärnan där. Vad säger du, Biggis? Sjunger du också? Ingen chans, lite mjölk. Det är ingen chans med mjölk, okej?